månadsskiftet september-oktober varje år, när turisten åkt hem till sitt, exploderar plötsligt Tjörn med upplevelser och eget skapande. Det är då, alltid vecka 40, som Kulturveckan genomförs i hela kommunen. 2016 var inget undantag. Att det är något på gång kan ingen missta sig på. De välbekanta gröna flaggorna vajar på stänger runt om hela Tjörn och program delas ut till alla hushåll. Syftet med Kulturveckan är att visa kultur i alla dess former och låta den exponeras på olika platser runt om på hela Tjörn.